Nu ska jag träffa min manager Dennis. Och det är hans jobb att hålla alla trådarna och styra upp saker och ting. Tjena! Läget? Det är bra, hur själv? Oj, jävlar! Oh my god! Det kostar att ligga på topp. Kom igen! Fy fan! Kom igen! Bränner vi den här panpizzan. Kom igen! Oh my god! Och bara pusta ut. Bra, känns okej? Ja. Nej, men jag ska gå igenom lite grann, se om jag har lite låtidéer här, så kan vi höras vid. Liksom. Din röst är helt, den är ljuvligast. Tack, så bra. Snäll. Yes! Jag vill